Nu börjar det. Så på. Jag börjar. Men jag vet inte, du har sparat tillbaka någonting bara. Nej. Det här kan vara med i videon sen redan, så här. Men gud vad du vill kort på dig själv. Du kan inte ha samma skjorta som någon när du är tjej. Kan ju visst det. Skjortan syntes ju inte. Du hade jackan på dig. Ja. Okej. Okay. Vänta. Det har redan gått 25 sekunder. Jag måste bara se att jag har ett liksom läge. Oj, det är för nära. Zooma ut. Jag måste vara längre bort. Det är som att jag vet det. 1, 2, 3. Nu syns den. Det tar jag inte mer nu.